helt okej nu. Ja. Är du inte klok? Nej, du är inte klok, riktigt klok. Samerna har väl inte hållit på, men de hade inte tid förr i världen med några festivaler. Nej, men nu är det så. Då finns ju alla... Ja, nu söker de avgudar. De tror ju bara på avgudar. Nej. Hela dagen. Varför ska du ha kolt? Det tycker du är fint. Så, det är därför. Nej, men... Känner mig dum. Här kommer jag att låtsas vara same. Men det är inte sant. Jag ville ju egentligen säga. Jag vill ha kolt för att det kanske gör att jag känner mig mer samisk. Och det vill jag verkligen. Jag kryper längs med marken och grässtråna. Det känns som att jag ska bli översprungen. Det är jättefånigt. Jag vill bara åka hem. Det är sociala koder, det är inte det systemet, det är inget som man kan göra.